springer på åtta ben över isiga frusna skogar. Men goden gungar på sommargren och sommar till sommar fogar. Isblå skimrar en död sjö, skimran själv galejder i mol och vid människodalen. Och dundran kommer och dundran går med sin fällande dom över dagen. Tystnan kommer i dundrans spår med läkdom när timman är slagen. Någon sjunger en stark sång, tystnad ekar nattlång i mol och vid människodalen. Glittrar idag i dag medan någons klockor ringar. Och onden tvingar med törnetagg de ljuvliga rosor att stinga. Skälkar glimrar och mörk mull skimmer ljus för ljus skull i mol och vid människodag.